Det behövs ett nationellt kunskapscentrum för att myndigheterna lättare ska upptäcka unga som riskerar att råka illa ut på nätet. Det säger experter efter rapportsinslag igår om att tusentals barn och unga utnyttjas sexuellt via internet utan att upptäcka andra vuxna. En del får bra hjälp, men okunskapen är fortfarande otroligt stor. Jag tror att man inte riktigt vill se att det här händer. Man vill inte se att det händer ens dotter, ens syster, ens kompis. Ja, vi vet för lite helt enkelt, och vi skulle behöva ett nationellt kunskaps- och resurscentrum på det här området. Karta metodik för att följa utveckling på området. Dessutom behöver vi mer. Ordna kunskapsinsatserna och få en mer enhetlig. Det här området kan bli aktuellt. Ja, vi har ju fått ett förslag eftersom vi har. Så att vi jobbar med det.